Alle bleiben. Nein, Hannes da, Mann. Nice. Yeah! Oh, fan. Okej. Okay. Ser ju inte när ni pratar. Jo. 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 Kan picka lite dryga. Jag vet inte vem som pratar. Jag vet inte heller vem som pratar. Jag heter Making Carnage. Nej, det är jag som är Krusbär. Nej. Jag. Du. Jo! Jo! Jag sa hej. Du måste... Han blir ju exakt samma. UG. Två är mitt boll idag. De var UG. Akta mig inte vända bara. De öppnar banan och min. En död. Oh. Tre, fyra tå. Tre tå, en kort. De pushar säkert. Ah! En truck. Asså kan man skjuta dem i huvudet! Det var as fucking very bad av mig, alltså jag borde bara skjuta dem i huvudet. Skadan 44 i alla fall, det är jag stolt över. Korrekt. Grejt. Let's go. Mye grejt. Gå close monster då, eller? Ja, jag kommer lägga nade från barrels. Barrel. UG, 2-3. Nej, va? Hur missar den där? UG. Han var väl där då. Han är minus 80 lång. Nej, att han stänger. Det är av alltså. Snyggt! Åh jävlar! Tre kvar. Två kvar. Lägger bakom här. Vänster. Vänster. Vänta. Okej, han är ju på. Vi köper va? Fyra vapen. Om man vill göra det. Härlig norrlänning alltså. Ska vi boosta så jävel? Kan vi göra? Då tar jag mönster. Japp. En UG, en grupp UG där. Kom. Jag rotar direkt. Snyggt. Sista party. Sista party. Jag går upp lam. Jag går upp där eller? Man flashar Danis. Akta så han inte vänder UG. Kom. UG. Smokar B. Han kan gå in. Han kan ju vända också så stannar. Kan gå monster också. Tror du kunna smyga här? Ja, jag tror inte det. Ja, det var... Oh, shit, skrämmer mig. Jag fuckade som någon makeup. Mm. Vad var det? Men, eller? Ja. Är det fortfarande fucked? Nej. Lös det här brrrr. Jag känner mig lite som en robot i ras. Måla på. Ja, sagt långa. Ja, det var A. Jag köpte lätt honom med. Han är inne i bank. Kan gå B. Akta så han inte kommer. B, va? Höga. Höga, nere B, sagt. Nere B, nu. Okej. Sight. Springer runt va? Smoke. I'm defusing the bomb. Bra. Nice.
Nice. Fan, jag trodde inte han kunde vara där, va? Hur kommer din bank, Obe? Han gick väl lång? Ja, men du höll väl av sig? Nej, jag höll mot mitt. Ja, men... Fuck! Knas, dude. Då får du säga om det är öppet, så man vet. Och bekräft dropp. Ni var väl på B? Och höll jag var höga. För han var ju sista connector, då gick jag ner mitt i höll connector. Jag tror jag har kortat, jag har kortat. Ja, jag går kort nu. Eller nej, jag går någonstans, ska jag bara gå ner. Stuga, stöps. Stuga. Det är krit. Du har inget jävla vapen. Två till där, party. Och så packar han. Två med... En mitt. De kan gå fram banan, de kan vara uppe på site liksom. Jag släpper monster nu här. Långa toilet. Alla tre mot A. Vi får retaka med. Blir... Jag flashar kort. En långa. Flashar kort. Vänder dem eller? Kan göra. Ja, de vänder tror jag. Alltså de kommer aldrig där jag står alltså. Ingen lång. Ingen mid, vad säger jag? Smoke bara. Jag tror att det blir B. Jag har chansar B då. Ja, chansar B. 15 sek. Är det monster? Kort om monster. Spelativ. De hinner inte. Bra. Obi, vart fan är ditt vapen? Ja, jag droppade dig sen så... Du hade ju 2-9 kvar. Ja, jag vet. Jag... Tröckväl skulle ha F3, men jag nyttar en fort så att den reggar inte. Alltså, det är samma knappar som 3-4. Alltså, jag ska inte röra mig sen. Jag har rotat och dött nu varje fucking runda alltså. Ja, stå kvar. Boosta alla. Jag kan boosta dig. Ingen monster, jag sa. Så inte ett fucking shit här ish. UG. Två lång. Två lång och en mid. Nu rotar jag och dör. Nice. Jag chansar för fan det kommer gå av så. Skadad 50. Hur är det två träffar? Jag fattar inte. Två långa. Ska jag komma upp också eller? Framme. Bra, man. Flasha. Jag rotar. Flasha mid. Öppna mid. Fuck it. Alltså det här gamet är inte... En till. Lång. Sajta. En truck. Nice try. Alltså jag fattar inte, jag skjuter 5 skott och träffar bara 2. Jag fattar nej, inte. Nej, det flashar att man måste ha stått anti-flashar. Jag tänkte jag kan lämna en position för att han lever vit, så var han inte vit. Och så blev jag fucking arg och ledsen och upprörd. Och jag, det var som jag sa, rotta och dog. Köper. Ja, jag såg någon kämpa, ser jag. Det var typ det blöcka. Men så blockar han mig, jävlar. Jag är krit. 3 stycken var mitt. Jag är krit igen. 2 monster. Jag är framme mitt. Jag vet. Snyggt. En till. Snyggt. Huga. Släpp mig. Nice. Ligger en shotgun där uppe på någon dörr. Huga. Kan vara långt bak. Akta från lång toa. Ja. Nice. Han trodde han sista var nog B. Men det var väl för länge sedan. Ja. Här vill du uppe. Han är med. Party. Nice. Droppar vapen mot toa. Ja,
Nej, det andra låg för långt bort, det hade jag inte fått. Nova. Jag fick en fralla med. Ja, jag fick det. Alltså, fucking gamet, alltså jag är lack redan, jag skiter i. Skiter i. Du boostar kort, Pelle. Ja, jag stänger med shotgun. Oj, dålig smock. Korta, korta, korta. Monster! Oh, monster, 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 monster! Okej. Jävlar. Trippel nade, va? Jag tror det var två. Nej. Galen trippel. Asså, alltså, det andra behöver hoppa ner. Asså, jag... Monster. Alltså hade jag fått annat vapen än en Nova, man. Hade jag 5-4 hade jag fått Ace, alltså jag... Det är så jävla snö! Så jävla nice att hålla Nova, att hålla monster med Nova. Alltså jag fick ändå... Från barrels. Jag vet, men det var ändå galet. Och en av dina nöjkels som hade ett båt med sig. Oh, två stycken. Måla kort, måla kort, måla kort. Kort på vatten. Nice ägd. Nades, nades. Bakom. Två till kort vatten, två till kort vatten. Jag ska killa. Dåligt är gott för mig, eller? Från att jag blir dödad av, för att någon inte säger att de kan gå på ett visst ställe. Det att jag får en jävla Nova med och rushar 5 pers. Det att jag har rotat varje runda och dött. Jag har ju sagt till dig att du ska stanna. Du kunde ju köpt ett nytt vapen efter Nova, du behövde ju inte bomba. Jag hade typ 2 och bara, ja, jag kan lika gärna göra det. Överkort. Flasha kort nu. Bra flash. En helt plats. Säg till om du vill ha en till flashkort eller nåt. Vänta, förlänger smoken där, var det ska du spela själv eller? Jag är inte så mycket. Här är det en smoke. Okay, här är min sexa. Jag chillar. Fan, ja. Man smick låter alltså. Come up a sight. De har smugit ut monster. En close låga. En låga. Två close. Två låga. En direkt höger, Alex. En till kloss. Kanske boostar, eller? En bakom. Akta även, eller en smoker. Stod han där hela tiden. Tråkigt. Smokar inte middag. Nej, tydligen inte. Nu ska jag inte lämna monster, alltså det är helt sjukt. Nej, men i och med att jag målar så skadar mer än ett i nytta. Jo. Skita i boosten. Aha. Ja. Jag lägger flash, Alex. Ja, en monster. Bra. Jag vet. Förbi. Två. Vem är där? En till röster. Ja. En till. Monster. Bakom delen. Jag går med i stället. Om du vill. Enemies 40, Arvid. Sight. Oh! Nice! Båda. Nice! Få panik. The night. Vill du ha någon väg av eller? Ja, jag kan testa. Jag tar lång då. Jag droppar av kortarna. Får jag ta lång här vid eller? Ja, kör hårt. Kan jag få en då? Jag kan droppa en till om... Ja, jag droppar en till. Carnage. Någon som här? Nej, inte längre. Nej, det är ändå, men det behövs mer flashes på monster. Notera passivt aggressiva tonen där.
Ja, ute med. Jag går på. Ja, nu. Jag ställer mig. Broga. Här borta. Tänder du mitt eller? Ja. Han var inne i toalett. Nice. Åh oh, jävlar, tre med. Två banan och en partaj. Okay. En pusher. Jag släpper det. Släpper banan, en till. Jag har smokat mitt banan. Jag flashar banan. Håller långt. Killa bara. Nice. Ställer mig den. Jag har lång. En är minus 70 av någon som är kvar. Ser ingen med någon. Man kan vara close vid Anka eller vad fan vet jag. Bra. Bra rott, grabbar. Så ska det se ut. Äntligen, jag rottade och jag dog inte. That's the way we do it. Jag fick en kill också. Bra. Let's go! Blue monster. Nej, jag tänkte att jag skulle ha bra spawn. Ah. Throwing fire! En monster är långt. Bra, jag rotar. Kan gå ur geoskit. Två stycken. Långa. Jag är ensam här. Jag kan flasha långa åt den. Är jag ensam på vem? Ja. Random är där med dig, tror jag. Vart fan är han? Ja, han är lite short. Nej, fan lång. Två stycken lång. Den var vid trädet. Ska jag komma? Då kan jag gå upp mid. Ja, jag är lång. Jag går upp lång. Du vet. Deploying flashbang. Känner mig slag. Flash. Men hur får jag inte honom? De pushar på långt. Nice try, bomben där. 2 minus 60. Han har en fett sneaky flash där alltså. Mm. Sväcker han eller? Eller nej, jag vet inte. Jag spelar en scout långt. Sväcker. Han kan ju fan precis dålig att han. Shit, det är ju rätt. Thank you, man. Thank you, man. Var det paus eller var det frusen till? Alltså, jag var det. Okej, öppen mid. Öppen korta. Förbi korta. Hur? Jag fattar inte. Var det så du är? Ah, nej! Alltså jag ska avslöja det här spelet. Är det så du sprayade? Mm. En träff. Ja, jag vet. Det har varit så för mig flera gånger idag. Är det en jävla serverlag eller? Jag vet inte. Känns som jag har alltid vet att det kryper hela min kropp av ilska. Alltså. Jag kan inte fokusera. Har de ändrat A1 där eller? Missar du någonting? 103 kilo hund. Du är level handlare. I guess. Nej, jag köpte pistol. Jaha, ja, jag köpte. Oklart. Jävligt oklart. Jag flashar, vet. Nej, jag går ruga. Stepsuga.
Flash mid. Kan gå korta vatten. Jävlar vilken flash. Dörren öppen här. Smoke. En kort. Kan vara för lång, uppe lång. Död Uge. Jag smyger på Uge. Går bakom honom. En kort vatten fortfarande. Måns är klar. Jag ser ingen, en lång. Ja, jag har den. Jag smyger upp A nu, mid. Där kört. En är lång. Han håller bakom oss. 84 lång. Party. 84 lång. Steps på banan. Jag tror man är. Banan. Sista där också. Banan. Minus 30 sista. Uppe sagt. Va? Vapen ligger. Tjena dra. Ska ni kan lägga? Ja. Då har jag lite med det. Och flörgen kanske. Nice. Go, go, go! Vill du pika monster? Jag står med flash var han kommer. Jag håller bara S. Ja, jag tror han ska lägga. Jävlar, jag vet inte. Vill du ha flash med där? Ja, visst. De smyger, de flashar igenom. Ja, flashar. Jag flashar short istället eller? Ja, är det. Va? Han är igenom? Eller UG? Nej, UG, UG bort. Ah, fuck. En UG mitt någonstans. Kan de vara långa eller? Kan vara långa. Kan om de har löpt. Två stycken mitt. Sista två mitt. Nice. Oj. BM. Jävla BM. Bastard boy. Bastard man, BM. Alltså de har fortfarande inte gjort ett game, Kevin och Mason, och Kevin är fortfarande AFK. Ska vi köra någon B eller ska vi köra någon... Vad tycker ni? Jag vet inte. Bara löpa upp någonstans eller? Hårda ord alltså. Ja. Ska vi gå ner i UG som bara connectar och sen... Skrev han här som du är. Jag går med Dolly på försök. Du är skit. Ska man. Ja men jag blir så bra. Kom 3, det kom 3, 3, 3, 3. Två till UG. Bra. Clear. En två också, så max en på benen. Kör B då. Kom B, kom B, kom B, kom B. Heaven. Bra man. Sista är skadad också, jag pepprar sönder den. Om det inte var han som dödar nu då? Jag kan inte, för jag har HSM med symptomer. Akta Heaven. Läser man Heaven, eller? Kan man, det är ingen som kallar. Heaven. Jag vill döda han. Snyggt. Nice. Tack. Den var du träffa så många gånger då. Skala. Ja. Kolla den här. Ja, då var det. Ja, okej. Okay. Lund. Tidigt. Det är tråkigt. Det var inte ens en acke, jag sköt sönder. Kör. Jag sköt faktiskt sönder den. Kör ni långt så slänger jag en massa skit på det. Alltså att jag träffar 9 gånger i kroppen och sen sista i huvudet. Scout ballon. Smoke monster. Eller smoke UG menar. Där toa scout. Kan vara en UG. Jag smyger på kanar. Jag klär långt toa nu. Så klär. De har gått igenom bakom mig, bakom mig, bakom mig. En kommer på bakom, en bakom. Vi kör på kameran. Flash. För jag kollar mappen. Ingen bak. Jo. Två stäckta. Bra. Han sa att ingen bakom samtidigt som han sköt en kille i huvudet. Han visste att han skulle ha. Ingen som är din bror. Hårding. En snubbe där med. Lärsar.
Han blev vägd. En Claes Uge också. Bra. Men nej! En lång toa, eller långa. Bra. Fick du alla tre ditt svid? Be clear. Yes! KOS hade hela grejen. 50-43, 68, okej, det är inte så farligt. Men... Nej, det är faktiskt mer. 55, 69, 60, 57. Kom igen. Jag skadade han 33 i alla fall. Nu har de köpt i alla fall. Jag var med på en stökig peak här alltså. Vad kör med nu? En UG lät det låter som. Toa av B. Dubbel av. Han måste ha chansat. Ja, nu vet jag. Dubbla av sig på Asa. Asa. En hoppar kort. Det är så obvious att han sitter där. Var? Han satt. Okay. Långt toa. Nej. Var det där? En träff. Jag tror han var låg. Yes, vad tråkigt. Hur var de? Ja, det var minst det bara löpa, men det var två. Två på B. Borde köra över en toilet. Man har tre på. Ska vi köra B eller? Jag tycker pusha mid och UG. De kommer inte kunna retacka med sin OPS. De slänger ju den här snabba smoken. Så han inte kan pika på den här vän. De slänger snabba smoken mot oss. Kör igenom den då, modigt! Vart är målet, jag kommer smoka höga. Sajt menar jag. Äsch, vad fan? Det är krit. Ja, vad har vi där? Jävla vika. Fastnade. Shit, vad de gör bombade! Ser inget, ser ingenting. Heaven död. Ser ingenting. Tack, tack. En graffiti. Damn, boy. Graffiti dog. En till heaven. Akta heaven. AVP heaven. Jag är nöjdad. Eller AV. En sight. Vatten dog. Heaven död. Sista vatten. Nej men. Nej! Vad tråkigt. Jag trodde han var bakom. Varför gjorde han där nere? Han hjälpte inte någon. Shit, vilken jävla artillerield det var. Monster alltså. Han fick typ 18 nades och en HE på mig. 18 nades och en HE på mig. Så är det mycket för dig. Det är jävligt dyrt för dem. Ska vi köpa Mac 10 eller bara rusha? Ja, visst. Nu köpte jag AK. Det lät som den bästa idén jag har tyckt väl. Jag är speciell. Jag kör med. Oj. AV eller? AVP ja. Backa toan, backa toan. Då var vi kvar nu. Close bow, close bow höger. Jag fastnade i honom. Bra, han dog. AVP en halv vapen. Han, precis han. Alltså han lägger moll i toa så håller han ändå sin moll istället för att kolla banan. Kör likadant. Med Mark Hill. Eller har ni köpt det? Ja, jag ska köpa halv för det bara, med Mac 10. Alltså Mac, om han dör då har vi, alltså det är bara, han är äcklig alltså. Han bara skjuter backa, skjuter backa, skjuter backa, skjuter backa. Lång toa. Ja, lång. Lång toa. Lång toa. Spring på och kört han. Spring på och kört. En UG också. Där, lång. Snyggt. Ja, vi är långa dog. Nice. Sighten, sighten. Nej, det är ingen sighten. Ja, bank var han. Bank. Ja. Dålig smått bank. En bank. Uppe bank. Ja, inga reaktioner då. Nice. Minus 98. Trash. Alltså. Två av dem. Men alltså, jag ser han inte ens. Hur länge är det ett vecka? En av två av dem. Tråkigt. Nice try, man.
Vi blir alltså nedstängda med AWP, eller är det det som är felet? Ja. Vi dör för många av AWP'n liksom. Ska jag pika med eller? Kör. Ja. Vi kan ju ta lite piano liksom. Ja, vi kan sota lite tror jag. Försöker hålla monster. Mm. Jävlar vad vi var mot benen helt plötsligt. Han är taggad, han är taggad. Fönster. Smoke. Korta. De har kort vatten. Han är tömmer. Han pushar mig till rätt sätt. Snyggt. Nej. Bra. Ändå B. Korta vatten. Fan vad dåligt. Han är tömmer kört. En kort. Han är inne. Han är inne. En är i T-spån. Bomben ligger i T-spån. En är i Conne, spräng in Conne. Alltså han där, alltså Bra, bra. Två och två. Han var nej. Sista T-spån, T-spån. Sista bomb. Snyggt, viktig runda alltså. Mycket viktigt. Fan, jag trashtalkar dem, trashtalkar dem. Vi har inga pengar dock. Kan jag droppa det? Absolut. Jävla fattig alltså. Frågan är vad han gör heaven där alltså. Ta den du Alex. Sjukt oklart. No. Ta vad då? Bakom. Det är det. Bra, brukar köra UG? Nej, de brukar köra jävligt piano UG alltså. Bara för att jag kommer att här, ni smakar faktiskt. Jag låter dig löpa alltså. Alltså han går in bakom så mycket. Alltså inget att göra i game funkar det. Nu tar jag det. Vad sa han? Okej, håller korta med AP. Snyggt. Bank eller två? Han har ett AP, två han kommer igen. En som är kvar i en toa. Död. En kloss. En är kloss. Död. Bra. En rota för det. En bank uppe redan. Sensei. Klippa B eller? Köttek 9 B. Vi måste köra några korta i så fall. Ska vi köra en delayad eller ska vi köra på snabbt direkt? Jag kör bara på, yes. Det finns ju fan ingen värre än att bli eldad när du kör. Jag har ingen släckare. Jag har smoke. Jag lägger Treval, en släckare. Nej, jag ser ingenting. Bra. Nu är wide om 3, 2, 1. Där kom de. Och deras jävla flashes alltså. Ja, de håller monster bra med utility alltså. Vi borde ta det lugnt mot dem här alltså. De är inte duktiga, vi dör väl när vi springer igenom smått. Nej, du har rätt. Det är bara AWP man får vara rädd för. Jag kan plocka dem. Det är väl lite tid bara så kan jag plocka dem allihop. Jag är lugn i Mojta. Var det långa? Du har vår polare i T-spot. AWP kort. AWP 2. Jag har fortfarande 2 eller? Jag vet inte, jag tror de backar långt. Har du fan flash?
Hata han. Jag ligger i bomben lite dåligt här. Lång toa. Oh. Jag kan ta honom. Han är inne i lång toa fort. Han smakar av mig, jag kan inte se honom. Jag kommer av mig bara. Det är en graffit. Det är backside för fel. En till lång toa, AWP en lång toa. Jag springer på honom. Nej, han har backat. Flash site. Han är trash. Trash med att han är avsmakad. Jag tror inte han körde upp. En råtta. Boosta. Boosta, trash. Ut och tryck. En till. Sist också. Två kvar. Två kvar. En bank. Ja, en bank alltså. Bank och truck. Truck och tar lång. Oh. Han håller crossen till lång för dig. Bår inne. Så ja. Riktigt. Jag kan bara där han. Alltså, du behöver inte fejsa. Alltså gå lång. Jag kan dra. Va, nej, inget. Allt som krävs är en entry av... Jag drar på Galil. Vad säger ni? Krakar Henrik. Drink Valle. Drink Henke. Drink Henrik. Nej, det är bra. Två entry, sen klappat och klart. Lägg flashback. Ja, vi kan komma lång nu säkert. De tog inte... Snyggt. De tog inte B-kart. En klassmed. Ballon uppe. Halv AP minus. Två smakmonster. Kan jag. Kort död. Ja. En till. B-kort. B-kort död. En till. Det är en monster någonstans. Så ja. En till. En till. Är den korta? Han är vapen B-kort. Nej, han är vatten. Eller tunnor. Tunnor! Sista 52 minus. Höga. Nej, jag vill lol. Nice. Sorry för kollen, alltså han måste gått upp precis eller något, för han hörde den vatten och sen var det som kommer senare. Ja, det är Och jag skulle säga att jag hade play på honom, för jag gick smög runt till då liksom, jag tror inte han såg mig. I see. Men jag var för inne i det för att kommunicera. Så kan det gå när inte Aspen är på. Akta ballon och smaka med den. Så jag kort vatten. En till Arvid. Ja, jag rotar. Gå med laget. Ska vi köra eller? Ja, jag tycker det. Akta UG. Shit, jag laggar till den här. Lång toa är klar. En av fem HPB. En sajt. Jag smyger in tårna. Bra val. En till sajt. Trash. En rota från B. Han kan komma tårna. Båda under. Båda kom under. Jag flashar trash. Fuck. Oj, dålig flash, sorry. Han har fem också. Fem HP. GG. GG boys. Fan vad nice. Riktigt GG. Där fan löket alltså.